SFI och SVA. Hur fungerar det att läsa svenska i Sverige? SFI. När du kommer som vuxen till Sverige kan du lära dig svenska. Det första du gör är att du anmäler dig till SFI. SFI betyder svenska för invandrare. Vilken kurs du börjar på beror på hur länge du har gått i skolan i ditt land. På SFI finns 4 kurser: A, B, C och D. Vi talar om studievägar. Det finns studieväg 1 som innebär att du har kort utbildningsbakgrund från ditt hemland. Du kanske har gått i skolan några år eller inte gått i skolan alls. När du går på studieväg 1 börjar du SFI på kurs A och läser sedan kurs B, C och D. Studieväg 2 innebär att du har gått i grundskolan i ditt land, cirka 9 år. När du går på studieväg 2 börjar du SFI på kurs B och läser sedan kurs C och D. Studieväg 3 innebär att du har läst på högskola eller universitet i ditt land. När du går på studieväg 3 börjar du SFI på kurs C och läser sedan kurs D. Kurs A läser du alltså om du har gått kort tid i skolan i ditt land eller inte gått i skolan alls. På kurs A lär du dig att läsa och skriva på svenska. När du är klar med kurs A börjar du på kurs B. Du börjar direkt på kurs B om du har gått ungefär 9 år i skolan i ditt land. Efter kurs B går du på kurs C. Om du har gått på gymnasiet eller på universitetet i ditt land börjar du läsa SFI på kurs C. Efter kurs C går du på kurs D. Det är den sista kursen på SFI. I slutet av kurs B, C och D gör du ett nationellt prov. SVA-grund. Efter kurs D kan du läsa SVA-grund. Det betyder svenska som andraspråk på grundläggande nivå. SVA-grund motsvarar svensk grundskola, årskurs 1-9. På SVA-grund finns det 4 delkurser. Om du började läsa SFI på kurs A börjar du på kurs 1 och läser alla delkurser på SVA-grund. Om du började läsa SFI på kurs B eller C kan du börja läsa SVA-grund på delkurs 2 eller 3. Du får samtala med din lärare om vad som är bäst för dig. SVA. Om du vill läsa vidare på högskola eller universitet i Sverige behöver du läsa SVA efter SVA-grund.
SVA betyder svenska som andraspråk och är på gymnasienivå. På SVA finns det 3 steg. SVA 1, 2, 3 motsvarar kurserna svenska 1, 2, 3 på gymnasiet. Om du läste SFI på studieväg 3 kan du gå från kurs D direkt till SVA 1. Yrkesutbildningar. Ibland finns det möjlighet att gå olika yrkesutbildningar samtidigt som du läser SFI. Du kan till exempel läsa en kurs till kock under 1 år och samtidigt läsa SFI C. När yrkesutbildningen är klar kan du söka jobb. Yrkeskurserna ändras varje år beroende på vilka branscher som har ont om folk. Tala med din studie- och yrkesvägledare om du vill veta vilka yrkeskurser som finns just nu. Läs på Arbetsförmedlingens hemsida om vilka jobb som finns i Sverige framöver. Lycka till med dina studier och livet i Sverige!